sedan 1982 när jag började jobba inne på Gröna Lund. Jag har blivit hotad till livet, blivit nedslagen, slagits mot MC-killar och ja, allt möjligt. Och jag har gått tillbaka till jobbet och inte varit nervös. Stå inför er. Ska jag vara nervös för det? Ja. Fan, jag har... För några månader sedan så provade jag... Jag var försökskanin när en skyddsväst skulle testas. Jag hade tog på mig en skyddsväst. Då stod jag och sköt med en 9 mm grovkalibrig kula. Från 2 meter. Pang! Jag var inte nervös. Som jag är så här. Jag har till och med ridit på en kamel i Dubai. På samma kamel som Linda Rosing. Det är faktiskt sant. Känner ni till Linda Rosing? Ja, det är... Ja, vi var på en sån här kärlekssemester. Vi hade massor med kärleksmiddagar. Kärleksresor. American Express var jätteglada. I alla fall. Ja, vi var, du vet... Det var en gång när jag var på fyllan så... Vart jag intervjuad av en Aftonbladet-journalist. Och det var så här, fan, ni ska gifta er och så här. Liksom. Och, så här. Och jag var ju full, jag ville liksom imponera lite så här. Ja, var ska ni gifta er någonstans? Jag bara, ja, det ska vara stort. Vi ska komma ridande på kameler till bröllopsceremonin. Och jävlar, det var ju stort, vet du. Det var ju första sidan på, ja... Tidningen där, ja. Fadde och Linda, de kommer gifta sig. De kommer in på en kamel och bla bla bla. Det var en massa djur. Djurvänner. Bara, hur fan ska det här gå till? I alla fall, när vi var på den här resan i Dubai då, så... Hon var, men älskling, när vi ändå ska komma in på varsin kamel... Ska vi inte provtesta och rita på en kamel när vi ändå är här? Okej, jag tog henne ut i öknen. Jag ville göra något annat egentligen. Men ja, tog vi en sån här guidad tur. Var sin kamel där. Fan, man sa, är det någon som har ridit på en kamel någon gång? Ja, några har gjort det. Det var ganska fascinerande faktiskt. Och Linda blev väldigt fascinerad. Hon ville köpa den där kamelen som hon red på. Hon sa det. Snälla älskling, kan inte du köpa den där kamelen? Jag vill verkligen ha den. Vi kan använda den där kamelen när vi gifter oss. Men hur fan ska vi kunna ta in den till Sverige liksom? Ja, men det fixar jag. Så, och guiden där. Ja, jag pratar ju arabiska, va? Men den här guiden, han var indier. Så, du vet, i Dubai så är det en massa indier som jobbar. De kör taxi och lurar folk, turister. Och jag är inte så jävla bra på engelska, så jag tänkte, hur fan ska jag säga det här? Jag bara, excuse me sir, how much do you want for this camel? Och han backade några steg tillbaks. Tänkte lite. Där, ja. You give me her, I give you 5 camels. Vad fan tror du inte jag ångrar mig då? Fan, har jag hamnat någonstans? Ja, det blev ingen kamel i alla fall. Ingen Linda. Nej,
Det blev en 19-årig chilenare istället. Ja. Vi ska inte skoja för mycket. Det är en bra tjej i grund och botten. Det ska ni bara veta. Det är en jävligt fin tjej. Den där 19-åringen som hon valde, det var ju bara en kort historia där. Det gick, hon kunde ta det lika bra med mig, med honom, med hans studiebidrag. Det blev en musiker. Du vet, den som säljer skivor, va? Tjänar massa pengar. Jag är glad för hennes skull. Jag hoppas att det håller liksom. För hon tog ju bort min tatuering där med honom. Han tyckte inte det var så jävla kul att hoppa i säng med henne. Och så, fan, där. Så det vart, ja, han ska få bort det där. Det vart ju en panter. Och istället så får, han har ju fått sin egen tatuering. Med hans namn. Jättestort, långt där. Med blommor och allt möjligt. Så jag hoppas det håller. Och hon inte hittar någon ny snubbe. För då måste hon ju tatuera bort det där långa. Fan, du behövs en hel jävla giraff för att få dölja. Uff. Fan. Ni sitter och tittar på mig och tror att det är så jävla lätt att stå här. Jag kan ge mig fan på att Laszlo har betalat er en massa pengar för att ni ska skratta. Ja, min familj. Halva familjen fick bara komma in. Bara de snackar där borta. Det är min mamma är här. Brorsor, systrar, du vet. Jag kommer från en vanlig invandrarfamilj. Jag tänkte jag skulle slippa säga. Men mina barn och deras mammor är här också. Så det är därför det blev fullt där.